Jag heter Jenny Modig. Jag är 41 år och jag har jobbat på Riksarkivet i några år nu. Jag jobbar som funktionsansvarig för våra statliga leveranser och har mycket kontakter med våra statliga myndigheter som ska leverera arkiv till Riksarkivet. Jag blev medlem i DIK när jag var student för ungefär 10 år sedan. Jag tyckte att det var viktigt att bli medlem i ett fackförbund som har koll på min yrkeskategori och som är verksam i kultursektorn och som kan den branschen som jag tillhör. Jag tycker att det är viktigt att engagera sig fackligt för att vi blir starka tillsammans. För att vi kan driva frågor på ett helt annat sätt när vi är tillsammans och jobbar för gemensamma mål än vad vi kan när vi jobbar som individer en och en. Ofta så är man ju ensam jobbare i sin roll som arkivarie på en myndighet. Och då är det skönt med att åtminstone ha ett fackförbund bakom sig som vet vad jag har för arbetsuppgifter och vad jag jobbar med. Jag tycker att det är bra att tillhöra DIK för att vi går ihop, att vi är tillsammans, att vi är flera arbetstagare under samma medlemskap. Så att vi kan få stöd och hjälp av DIK när vi behöver det, men också för att vi ska kunna samarbeta och föra fram de frågor till arbetsgivaren som vi vill vara med och påverka. Vi är en medspelare, inte en motspelare till arbetsgivaren. Jag tycker att man ska gå med i DIK om man är arkivarie för att DIK är ett fackförbund som är duktig på kultursektorn. Man är nischad, man har koll på vad arkivarierna gör på sina arbetsplatser. Man vet hur situationen ofta ser ut. Många arkivarier jobbar ensamma på sina myndigheter, det vet man om. Men man har också koll på de här lite större arbetsgivaren där det finns många arbetstagare med samma utbildningsbakgrund och så. Så det tycker jag är bra.